Game Gamer. Kom så ska jag berätta något för dig. Okej, jag kommer. Vet du vad det här är? Ja visst, det är din magiska mask. Vet du också att masken kan göra praktiskt taget vad som helst, bara man tror på det? Wow! Nej, det visste jag inte. Den här masken ska du få ärva, men du måste ta hand om den noga. Ingen annan än du kommer att kunna sköta den. Kom ihåg det. Jag ska berätta en hemlighet, för det är dags att du får veta en del saker om den här ön. Du börjar bli stor nu. Har du hört talas om att det finns en skatt? Det har väl alla hört, men det är ju bara sagor. Om jag säger att alla regnbågar slutar här på ön. Wow, vad spännande! Hur kommer man dit? För att ta dig dit måste du ta dig genom djungelträsket och apstaden. Om du lyckas med det så gäller det att finna den dolda ingången till regnbågsdalen. Men där kan man ju inte gå till fots. Nej, det var just det. Om du använder den magiska masken så kan du ta dig dit. Men du får aldrig berätta det för någon. Med masken? Visst, med masken kan du åka skateboard, snowboard, wakeboard eller airboard. Wow, vad coolt! Airboard, vad är det? Du åker i luften. Jippi! Jag drar på en gång. Vänta ett tag. Du borde kanske ta med dig någon. Okej, jag tar med mig Monkey. Monkey, var är du? Kom, vi ska ut och leta skatter. Kul! När åker vi? Och på vad? Den här! Den magiska masken. Du är knäpp. Vet du något om ädelstenar? Nej. Farfar sa att vi behöver samla in alla ädelstenar på vägen till regnbågsskatten. Han sa att det var viktigt att man visste vilka stenar det är. Han sa att det ger olika poäng och att de är värda olika mycket. Han sa att man kunde klicka på knappen med en ädelsten på, så fick man veta vad de heter och vilka poäng de ger. Ja! Vi drar nu! Är du också beredd? För nu drar vi! Diamant. Namnet diamant kommer från grekiskans adamo som betyder jag ger mig, jag böjer mig. Adjektivet adamas i sin tur användes för att beskriva det hårdaste material man kände till. Kanske fanns andra material som kallades adamas innan man till slut fann diamanter. Diamant är fortfarande det allra hårdaste material som människan träffat på. Därför används ofta diamanter som inte kan användas till smycken, till borrar, slipar och annat som måste vara mycket hårt. Alla diamanter är troligen minst 1 miljard år gamla. En del kanske så gamla som 3,2 miljarder år. Diamant består av enbart grundämnet kol, vars atomer är bundna till varandra. Även grafit består av enbart kol. Det är märkligt nog ett av de allra mjukaste materialen man känner till. Men kolatomerna är bundna till varandra på ett annat sätt. I Indien var diamanter kända redan för 2000 år sedan. De flesta diamanter som används i smycken är vita. Diamanter med starka färger, som till exempel bruna, rosa, gula, röda, gröna eller blå, kallas ofta för fantasier. Diamanter finns bara i den vulkaniska bergarten kimberlit, men man kan också hitta diamanter på andra platser om de sköljs bort av erosionen. Erosion är ett ord som beskriver de krafter som strömmande vatten, vågor, vind och is nöter jorden med. Idag produceras diamanter i ett 20-tal länder där Australien står för en tredjedel av världsproduktionen. Diamant har en underbar lyster och glans och är förstås den hårdaste ädelstenen. Rubin. Rubin är en ädelstensvariant av korund. Korund ligger närmast under diamant på hårdhetsskalan. Men det är större skillnad mellan korund och diamant än det är mellan korund och talk, som allra mjukast på hårdhetsskalan. Namnet kommer av latinets ord för rött, ruber. Rubiner har röd lyster och glans och är mycket vackra.
Safir. Alla korundstenar utom röda rubiner kallas för safirer. Ordet safir kommer också från det grekiska ordet safirus som betyder just blå. Men safirer finns faktiskt i alla möjliga färger. Ofta används ordet kashmirblå för att beskriva färgen på safirer som kommer från Kashmir i norra delen av Indien. Andra länder där man kan hitta safirer är Sri Lanka, Thailand, Australien och olika länder i Östafrika. Safir har oftast en blå lyster och glans. Smaragd. Ädelstenar av mineralet beryll är mycket populära för sina vackra färger och för sin hårdhet. Den mest kända typen av beryll är den gröna smaragden. Namnet kommer från det grekiska ordet smaragdus som betyder grönt mineral. De vackraste smaragderna kommer från Colombia och många är insamlade på olagligt sätt. Redan för 4000 år sedan bröt smaragder i en berömd smaragdgruva vid Röda havet i Egypten. Smaragd har en grön lyster och glans. Opal. Ädelstenen opal består av kvarts och vatten. För romarna symboliserade opal makt. Men opal har också under långa tider ansetts vara olycksbådande av många folkslag. Man tror att ordet opal kommer från det gamla sanskritordet upala, som betyder ädelsten. Romarna hade opaler från före detta Tjeckoslovakien, men numera kommer de flesta opaler från Australien. Opaler kan vara ädla eller ordinära, men det är bara ädelopaler som har ett fantastiskt färgspel som liknar det som olja åstadkommer på vatten. Opaler som har grå, blå eller svart botten kallas för svarta opaler och det övriga kallas för vita.
klara det här. Det är för svårt. Sluta nu. Det är ju bara ett spel. Nu kör vi igen. Spelet. Det börjar ju ont i min kropp med alla krockar. Kan jag få be om lite skärpning, tack? Ädelstenar för mycket pengar som helst här. Jippi, vi vann. Vi är bäst. Kom ihåg vad farfar sa. Att den magiska masken kan göra vad som helst bara man trodde på det själv. Ja visst, men vad menar du? Tänk om inte det här finns på riktigt. Eller vad tror du? Hej då, vi syns igen. Utan mig hade du aldrig klarat det här.